31-45 eller 41-39 eller 41-40. Det klias i näsan. Vad är frågan? Figuren visar en balansvåg vid tre tillfällen. Förklara varför alla ekvationer har samma lösning, det vill säga samma värde på x. Om vi kan göra så här nu då. Gör som en ekvation 2x addera med 4 är lika med. Då blir det 16-20. Så. Och sen ser ni här. De tog bort 4. Så det finns inga 4 nummer här. Så här, som vi ska göra det också. Så har vi 2x är lika med 16. Så ser ni där. 16. Sen för att få x-värde så dividerar den båda led med 2. Har vi x är lika med 8. Som vi ser. Så vi tittar på första delen då. Om vi har 8 där. 8. Då blir det likadant. Om vi har 8 där och 8 där, då blir det likadant. Ja. Som en ekvation.